fan är där? Är det fucking golad eller? Ja, men vad snackar du om alltså? Vad gör du? Helvete. Hör, Mille, skärp dig! Fan, håll på. Lyssna, inte ett jävla ord till någon om det här. Hör du vad fucking säger? Okej, okay, vi lovar, vi säger inte till någon. Men hur ska du förklara vad ditt namn gör på dödslistan?